Det ringer väldigt mycket, så vi måste försöka hålla de här samtalen lite kort. Vi har redan nu en ny lyssnare på tråden. Jag säger hallå. Hallå. Vem är det som ringer? Det är Viktor Petrovski. Och du bor i? Glimmerväggen 9B i Uppsala. Hur gammal är du? 10 år. Ja, välkommen hit. Tack. Vad ville du ta upp för någonting när det gäller innehållet i den nya lokalradion då? Mer Beatles-musik och mer filmmusik. Tycker du om filmmusik? Ja. Vad är det för speciell musik då? Ja, sådana filmernas början, till exempel Gökboet och Blåsningar och dem. Och Beatles? Ja, de digger jag väldigt mycket. Är du inte väl ung för Beatles? De var ju populära nästan innan du föddes. Ja, men ändå. Jag har efterträtt pappa. Ja, vi ska se om det finns någon här i panelen som är musikkunnig och som kan säga någonting om vårt musikval i framtiden. Häng kvar ett tag, Viktor. Tina är beredd att svara dig, ja. Jag tänkte faktiskt börja med att fråga dig om du inte tycker om uppländsk musik, folkmusik och sånt. Gillar du inte det? Jo, ganska lite fast. Jag tycker mer om Beatles. Ja, det blir nog lite blandad musik vi kommer att spela ibland. Vi kommer nog försöka spela ganska mycket uppländsk musik. Och så kommer vi också förstås att spela utländsk musik. Och där blir det nog också en eller annan Beatles-platta så småningom. Men hör du, är det något mer du skulle vilja höra? Förresten, jo, jag skulle tala om en sak för dig. Och det är det att vi har ett program där man kan ringa upp oss och prata med en bandspelare. Och så kan man få önska en skiva så småningom. Ja, då kan jag ringa då. Viktor, då ska jag tala om för dig hur du ska bära dig åt. Efter det här programmet, som alltså slutar nu klockan 6, så kommer vi öppna en ny telefonsluss med ett alldeles speciellt nummer som gäller bara ikväll. Och det numret är 155201. 155201. Vänta, ska bara skriva upp det. Ja, gör det. Och dit kan du alltså ringa och säga lite grann om vad du tycker att vi ska ägna oss åt i Radio Uppland. Och då får du också chansen att önska en skiva. Tack. Och då får vi väl antagligen höra Beatles, förstår jag, om du får välja. Ja. Nu har du faktiskt tur här, för att vi har en Beatles-skiva laddad just nu. Ja. Vad tycker du om We Can Work It Out? Jag tycker den är bra. Den är bra, då spelar vi den, va? Ja. Tack för att du ringde. Hej. Try to see.